Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Jag är också författare till boken 3D-grafik med Blender. Och jag lägger en länk till boken i videons beskrivning. I den här videon ska vi skapa en scen som vi kommer att använda för att testa ljuset i de kommande övningarna. Vi börjar med en helt ny startfil. Vi tar bort kuben, men vi behåller kameran och lampan. Och så ska vi lägga till en fotofond och ett podium och ett aphuvud med en Subdivision Surface Modifier. De har vi gjort tidigare och vi kan välja att importera dem med Asset Browsen eller med Append-funktionen. Här använder jag Append-funktionen. Sen aktiverar jag kameravyn genom att trycka nollan på det numeriska tangentbordet och öppnar egenskaperna till höger och under View så aktiverar jag Camera to View. Och det betyder att jag kan navigera runt med kameran tills jag hittar en vy som jag är nöjd med. Kanske något sånt där. Då avmarkerar jag Camera to View igen. Och så gör jag fonden lite bredare. Så testrenderar jag. Och då ska jag göra det med båda renderingsmotorerna. Jag börjar med Eevee. Se till så att IV är inställt som renderingsmotor och sen trycker jag F12. Så här blev min rendering med IV. Den tog 3 sekunder och 38 hundradelar. Och vi ser ett ljus som faller in från ena sidan och kastar en skugga på den andra sidan. Det finns också ett allmänt ljus som kastas jämnt över hela scenen. Och jag ska rendera den här scenen med Cycles också. Men innan jag gör det så passar jag på att byta slott här uppe. Här står det slott 1 och då byter jag till slott 2. Nu blir det helt tomt här i renderingsfönstret. Och jag stänger det fönstret och jag byter från IV till Cycles. Och innan jag renderar med Cycles så gör jag några inställningar som gör att jag inte behöver vänta så länge på att renderingen ska bli färdig. Jag tycker att det är smidigt när jag gör enkla renderingar att helt enkelt ställa en tidsgräns. Så i time limit så sätter jag en tidsgräns på 15 sekunder och så låter jag det här alternativet denoise vara ibockat. Det kommer att göra så att bilden när den är färdig, den kommer att vara grynig, men då kommer denoise-funktionen att göra så att bilden blir mindre grynig. Och med den här inställningen då, 15 sekunder som time limit och denoise ibockat, så trycker jag F12 igen. Och vi ser att renderingen har tagit 21 sekunder och 94 hundradelar. Det är för att den första delen av renderingen som fick pågå i 15 sekunder, den ger en grynig bild och sen kopplar den här denoise-funktionen in och håller på ytterligare några sekunder. Eftersom jag bytte slott till slott 2 så kan jag nu jämföra de här renderingarna och titta hur de skiljer sig åt. Så jag kan klicka här uppe i rutan och titta på slott 1. Och sen byter jag till slott 2. Och jag kan också växla emellan de här slottarna med J-tangenten. Innan vi gör klart den här scenen så tänkte jag passa på att byta från Solid Shading till Rendered Shading. Och då trycker jag Z och väljer Render här uppe i Pi-menyn. Jag kan också välja det alternativet här uppe i shading-ikonerna. Rendered shading är ett smidigt sätt att se ungefär hur renderingen kommer att se ut redan i arbetsmiljön. När vi arbetar med Cycles som renderare så kan det ta lite tid för renderingsmotorn att komma till en bild som inte är så grynig. Och det kan gå lite långsamt att navigera runt i scenen. Byter vi till IV så går det betydligt fortare. När vi nu arbetar med ljussättning, då är det bra att börja med en scen som är helt fri från ljuskällor. Så nu tar vi bort den första ljuskällan här, Light. Jag har markerat den och trycker X och väljer Delete. Och då borde det bli helt svart, men det blir det inte. Eftersom vi förutom den här ljuskällan också har då ett allmän ljus som kommer från alla håll. Och det ljuset, det sitter här i World Properties. Världen har en mörkgrå färg och en styrka på 1. Och det är den som gör så att vi får den här gråa bilden. Om jag ändrar 1-värdet här till en nolla, då blir det helt svart i scenen. Och det som återstår att göra nu, det är att spara den här scenen.
Och jag börjar med att spara scenen som ljusscen-start.blend. Och sen sparar jag kopior av den här scenen som jag kallar ljusscen-world.blend, ljusscen-sun.blend, ljusscen-point.blend, ljusscen-spot.blend, ljusscen-area.blend och ljusscen-geometry.blend. Och när alla de scenerna är sparade, då är vi klara och kan gå vidare till nästa övning. Det var det. Tack och hej!